I want you here in my bed. Come over. Come over. Come over. Come over. Come over. Okay. Bye bye. Miss Lucy. Oh, c'est la vie. Hey, look at what the authority. Non mais pas la gueule, pas le nom. Hey, kom nu hjälpe, det är en till kvar bara. Det är en kvar, det är en kvar. Oh my god. Såg ni? Nej, jag tror jag bara får tog till höger vänster, vad hände?